Detta är en undersökning. Min utgångspunkt är, hur görs kvinnlig galenskap? Hur placeras man eller placerar sig själv utanför normaliteten? Hur stöts man ut? När släpps man in? Vem har makten? Och vad betraktas som galenskap? Psykisk sjukdom, ja, men också ett spektrum av gränstillstånd som rör sig mellan det sjuka och det friska. Ibland extrema, ibland vardagliga tankar, känslor, stämningar och beteenden. Jag är inte ute efter det fixerade och stabila, inte efter att påvisa medicinens makt eller diagnosers biologiska dimensioner. Istället vill jag undersöka själva växelspelet mellan individ och sjukdomsidentitet. En identitet som hon själv kan ta över, forma och använda. Galenskap kan gestaltas i enlighet med historiskt rörliga sekvenser av beteende. Ett slags manus som hämtas från flera håll. Vetenskap och diagnoser, kön och klass, självbilder, visuella och mediala dokumentationer. För att förstå detta växelspel, hur individen kan gå med eller mot en sjukdomsidentitet, måste jag ha några ansikten med kroppar av kött och blod och oro i själen som hjälper mig. Jag behöver konkreta spår. Agnes von Krusenstjerna. Sigrid Hjertén. Och Nelly Sachs. Författare. Konstnär. Diktarinna. Och jag vet att jag är genial. Jag är och har alltid varit författare. Jag föddes författare. Jag är konstnär och mitt måleri är unikt. Jag skriver dikter för de döda tingen att komma till liv. Jag vill bara måla. Jag började skriva tidigt. Brev, vykort, berättelser, dagbok. Orden rinner ur mig lätt. Jag vill berätta allt för världen. Jag måste. För en konstnär är inte en konstnär om hon inte ger varje blodsdroppe eget jag av sig själv. Min högsta önskan som barn är att bli dansös. Dansen är mitt innersta element. När pappa spelar fantasimelodier på pianot så dansar jag som en svala. Sen så leker jag ensam i trädgården, i min paradisträdgård. Jag uppslukas av känslor och stämningar. Tycker synd om kryddväxterna när de klipps av och mals. Och tänker... Nu gråter äpplena. Nu gråter äpplena. Nu gråter äpplena.